Niels, Juul, Arge och Niels, Juul, först må jag säga hjärtligt lycka vid Färjemarsröjten. Tack för det. Det är fantastiskt då. Detta ser ut att vara öde fantastiskt jag tycker. Du är formad det 20:e mästarröjtet jobb. Är det särskilt mästarröjtet? Det må man säga alltså. Det syns så när vi i Rohala i K till antal mästarröjten. Kommer att upp på 20 det är sin maxtal. 60 stäpakappingar och 20 FM men vi snackar inte. Vi snackar inte. Och i Öreland till dömes i Italien här har Juventus stjärnor och brinkarna och ena stjärnor för kvar touchmästarröjter. Det också det vet nu kommer det Arge kommer så att ha spela vi två stjärnor brinkarna som symboliserar touch plus touch. Ja, det är omedelbart flott. Det har fyllt i 100 år i 2004. Han spelade har vi 16 stjärnor runt om Bomärke. Det var så bara till Arge men det har gått huskott. Fantastiskt huskott. Ja, du kan till italienare får jag då. Ja. Hur så för det gör på sjön ner tid har man väl sjåat ja, färja skalta sjåat men Capital Leo, hur ska det göra det? Capital Leo och vi har vanliga värde i Hapius om kvällarna. Det kvällen där är outjust. Men det är inte ordentligt 16 kvar vi vara men vi är ankonstant och vi får lösa det väl och vilja. Där det är. Det är en Hape danser eller Hape firing också. Det är helt säkert. Ja, men gå och firing och gå för nöjd och en av lucka. Tack för det.